Sommarlugnet har infunnit sig och snart har en majoritet av alla svenskar gått på semester. Så även prinsparet, prins Carl Philip och prinsessan Sofia, tillsammans med sina tre små barn, prins Alexander, sex, prins Gabriel, fyra och prins Julian, ett. Sista officiella framträdandet har prinsparet på torsdag då de deltar på kronprinsessans födelsedagskonsert Victoria konserten vid Borgholms slottsruin på Öland. Men redan nu passar de på att hälsa hela svenska folket en underbar sommar. På Instagram har prinsparet lagt ut en vacker sommarbild på hela familjen sittandes i ett hav av prästkragar. I pappa Carl-Philips knä sitter de två yngsta sönerna Gabriel och Julian. Och i mamma Sofias famn sitter deras förstfödde lille prins, prins Alexander. Sofia bär en somrig klänning med bara ben och Carl-Philips skjorta är lite uppknäppt. Prins Alexander och prins Gabriel bär matchande ställe i orange, och minstingen prins Julian ser fascinerat pilla på något han har i händerna.